känslan i Lunda. Jag är inte som någon annan. Visst har jag hjärna, den sitter bakom pannan. Svartvit gul spelar roll vad du är. Det är hur du är som person och vad du har att ge. Men ger du inget får du fingret. Men ger du något får du respekt. Svårare så är det inte, det är ganska lätt. Bara du gör det på rätt jävla sätt. Jag hatar att bli slagen. Jag hatar att bli trampad på. Och om jag blir attackerad ska jag inte få försvara mig då. Och jag ser och jag hör vad ni säger och gör. Och jag glömmer inte en enda sak. Men jag är den jag är och jag gör vad jag gör. Och nu tänker jag slå tillbaks. För bara om man böjer sig kan andra trampa på en. För bara om man böjer sig kan folk trampa på en. Så stoppa skiten, lägg av med allt trams. Vi är många, vi är starka, se till att bli sams. Pizza, kebab, chorizo och ica. Lika vanligt som det finns fattiga och rika. Människan är människan, vi är alla unika. Alla är olika, alla är lika. Lika, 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 lika. Allt jag behöver i mitt liv är kärlek och respekt. Och de som inte kan ge mig det har inget i mitt liv att göra. Allt jag behöver i mitt liv är kärlek och respekt. Och de som inte kan ge mig det har inget i mitt liv att göra. Vi är här och vi är här för att stanna. Passar det inte, kan ni flytta?